Oj, vad suddigt det var. Vad fan har hänt med min kamera? Den skit samma. Men sen när du tar den så blir den bättre. Så, nu kör vi. Gå! Nej, inte film. Jo. Nej. Jo. No. No. Ja. Det är filmen random people. Jag lägger upp det på YouTube. Jag har en egen kanal. Elgiganten. Då får jag lärna lite. Han ska ha hårspray, va? Fast jag vill inte visa som är bäst. Jag kan inte. Åker med nasa, åker med nasa. Backa ner, backa ner, backa ner. Gå över det. Free hugs! Free hugs! Free hugs! Jag filmar. Va? Oj! Alltså det syns ju typ inte, men ja. Åh, tandborste till ikväll! Jag bara är hårt! Ja!